Strandskatan är en vadafågel som är omisskännlig med sin svartvita dräkt och orange-röda näbb. Under häckningstid trivs strandskatorna på strandängar i kustnära miljöer, men vissa individer kan till och med se häckar på byggnader i industrimiljöer och bostadsområden. Majoriteten av de svenska strandskatorna övervintrar i kustområdena i södra delen av Nordsjön, så deras flyttvägar innebär i regel en tidig återkomst på våren. Populationerna i södra Sverige kan till och med anlända så tidigt som i mars, medan de som häckar i Norrbotten anländer först i maj. Strandskatan finns även spridd i Eurasien och vid nordöstra Asiens kuster, då indelade i andra underarter. Strandskatan är en högljudd vadare, vilket gör att man ofta upptäcker den på dess läten. Det kanske vanligaste sättet att upptäcka den på är när den flyger förbi och utbrister i en lång ramsa av skarpa lockläten. Så nu har vi fångat en strandskata i våra vadaburar nere på udden här då. Det är inte varje dag vi har dem helt enkelt i fångsten. De är ju väldigt omisskännliga egentligen. De är ju fin orange näbb så här. Och egentligen hela kroppen är ju svart och vit egentligen. Och det är en fin gammal fågel då. En treplusfågel. Fin svärta i hela vingen egentligen. Och fina rundade handpennor här ute. Beep, beep, beep.